Spill inte, spill inte, spill inte. Du får inte vänta mig i ryggen. Ja, spill inte, spill inte. Du droppar redan, passar det nu. En liten blowjobber, han bara blåser och blåser och blåser. Stoppa ner munnen för helvete! Du är inte fångad av en stormvind nu plötsligt. Tappa lite brödbitar, passar. Använd handflatan, inte fingrarna, rekommenderar jag. Men gör fan du vill, det är din korv. Det var jag, okej. Nu blir det blåsvitt till våren alltså. Våren rasat ut bland våra fjällar. Kom här, kör nu för här, stoppa ni munnen alltså. Den är så jävla varm. Åh, var du lite varm eller? Ska ringa mamma så får blåsa den baten lite grann. Du har ju fått korv i munnen först, det är bara köra för fan. Shit vad jag kommer att sajka dig. Det är så lätt att sajka dig. Han är så lätt sajkad. Det kommer att vara kul. Det här kommer att vara roligt för mig alltså. Åh grabben alltså. Grabben när man blåser och blåser. Tror att man blåser för bort tiden alltså. Det är 3 minuter och 45 sekunder kvar alltså. Finns inte en chans alltså. Tåget har gått och lampan lyser. Men ingen hemma alltså. Du är inte den skarpaste kniven i lådan säger jag bara. Kör nu för fan. Ska man vara med i leken om man leken tålar. Du vet, ska du gå hem och kolla på svartvitt tv eller? Kör ni istället. Det är inget fel på svartvitt. Lilla Petter alltså. Lilla Petter alltså. Petter, vad fick du det ifrån? Petter, han bara blåser och blåser. Han kommer inte hinna i tid. Han kommer missa tåget med 2 timmar alltså. Vad tog tåget vägen? Halvvägs till Haparanda. De säger här på Tumo eller på Facebook, vad fan, stoppa han i munnen för helvete. Petter, kämpa, skriker det här då. Vad har du för tid på? Ja, du har bara 2 minuter och 25 kvar, sen är du kör. Nu tar han första tuggan där. Och han kommer tappa från början. Han kämpar, och där blir det nästan gult kort på en gång. Du tappar bröd, tänk på det. Ja, spel inte ens, pappa inget. Håll ihop, använd handflatorna. Du har 2 händer som tallrikar. Inte första korv du tar i munnen, säger jag. Du har fått många korvar i munnen, alltså. Åh, du, han bara tittar på korven, jag ska äta ifrån. Nu får du gult kort, då får du rinner mellan fingrarna. Får du fippla med korven som en jävla fippelippel. What the fuck? Håll ihop korven, håll korven rakt, inte tippa korven rekommenderar jag. Men du får göra som du vill. Ja, Petter, han bara sover alltså. What the fuck? Börjar man kolla på Bullerbumpa istället. Alltså. För det här funkar ju inte för Petter. Alltså. 2 minuter kvar, finns inte en chans. Och tappa ingenting, nu åker du ut. Spill inte mer nu. Oj, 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 oj. Det är en gult kort. Tänk på att du får rött sen. Nu skriker Jan. Kämpa för fan, kämpa! Ja. Han krigar som fan, men det kommer inte gå rätt. Harakiri-muren är en hög, stark och lång alltså. Han ser redan fibrerna i muren alltså. Så nära är han muren nu. Åh, han inser, han ber, tittar på marken. Så jag åker till himlen, till helvetet. Jag vet inte, men någonstans kommer jag. Vad är det här? Åh, stackar putten nutten. Det blåste jag rätt inte det, eller? Stackar putten nutten. Burn, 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 the ring of fire. Det är 1 minut och 16 sekunder kvar. Händerna ska vara rena. Tappa ingenting från händerna nu. Tappa ingenting från händerna nu. Han fipplar och fipplar. Han kommer bli diskad snart. Han kommer få äta upp från marken till slut. Alltså. Slicka upp gul snö för att lyckas. Alltså. Han kämpar på. Som, upp, upp, upp. Det var nästan gult kort. Det är rött kort alltså. Ja, en gång munnen stannade i munnen. Det vet du. Det är bara, ska vara rent på händerna, ska vara rent på händerna. Det är inte rent. Det är 35 sekunder kvar. Näsan kvar. Ja, det är 25 sekunder kvar nu. Det är bara pressa nu, pressa, pressa, pressa. Petter, kämpa för fan. Lilla Petter, det är bara slicka upp och hålta handen. Det ska vara rent för helvete, för fan. Bara kör! 10 sekunder kvar. Kör nu för helvete. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stopp!
Gapa. Kan vi visa händerna? Ja, ska vi verkligen godkänna det här då? Ska vi verkligen godkänna det här då? Jag hör ingenting, det är ingen stöd. Jag frågar en gång till. Ska jag godkänna det här då? Ja!